Välkommen för scenen din. Tack Per. Ja, som sagt, Uffe Hylén, alltså jag ska ha en bild på mig här. Där är jag på jobbet. Jag jobbar med ortopedi på Södersjukhuset sedan 22 år ungefär. Det betyder att jag tar hand om brutna ben och trasiga leder. Sen är jag sedan ungefär 10 år universitetslektor, vilket betyder att jag är ansvarig för läkarutbildningen då i ortopedi på SÖS. Och här är min IT-arbetsplats. Jag tänkte berätta om min IT-arbetsmiljö som är lite intressant. Och då är det så här. När jag kommer till jobbet så ska jag sätta på min dator. Och då tänkte jag skulle ta hit en dator från jobbet, men det funkade inte. Så jag har filmat min datorskärm där när jag sätter på den. Och då ska vi sätta på den här så här. Klick. Så, då startar datorn där. Det här känner ni igen allihopa. Egentligen skulle jag stå här och vänta nu och vara helt tyst medan det där går igång. Men då skulle det bli så pinsamt lång tystnad. Så jag tänkte jag kör lite på andra halvan av bilden här. Nämligen själva problemet. Det är ju det att det tar så oändligt lång tid att komma igång så här. Och så kan vi inte ha det. Och sen har vi alldeles för många inloggningar. För att illustrera det så kör jag några inloggningar här på sidan. När jag kommer till jobbet på morgonen, då stoppar jag ner mitt kort, mitt ID-kort i datorn. Och sen så identifierar jag mig med ett lösenord som är ett antal siffror. Just det där är inte mitt lösenord. Och det kanske är ett dumt lösenord eftersom de första decimalerna på pi. Men på det här sättet så vet ju datorn att det är jag. Det kallas ju tvåfaktorautentisering har jag lärt mig. Och det betyder att jag har ett kort och jag har någonting som jag kan. Och då vet datorn att det är jag som sitter där. Och det är bra. Nu har inte datorn kommit igång, men när den väl är igång sen så måste jag tala om att jag har kommit till jobbet. Och då har vi ett system som heter kom och gå. Och där måste jag också skriva in en liten kod. Trots att jag alldeles nyss har satt i mitt kort och talat om att det är jag som är där så måste jag tala om att det är jag igen. Och från början så fick vi en liten femsiffrig kod att skriva in i det här systemet. Men numera kan man faktiskt skriva in sitt personnummer. Och då vet datorn att det är jag. Sådär. Då kan jag nå journalen faktiskt. Och komma in i den. Den ser ut så här numera. Och det är ju trevligt. Men om jag vill veta vad det är jag ska göra idag. Då måste jag in och titta på mitt schema. Vad har jag för jobb egentligen? Och då, förut så hängde ju schemat bara på en papperslapp i rummet va, någonstans som man tittar på. Men nu måste man logga in för att se schemat och det heter det Min GATT. Och där skriver jag in 1JWP och det är då, det är också jag. Det är min hemliga kod, eller hemlig är den inte, men det är min kod. Och så måste jag legitimera mig med ett lösenord igen. Och det får vara minst 6 tecken och det måste, undrar om det måste bytas. Ja, det ska bytas var tredje månad. Det anses säkert att man måste byta lösenordet. Men varför det ska vara så här hemligt att se mitt schema, det har ingen riktigt förstått. Men då kan jag i alla fall se vad jag ska göra. Och då kanske det är så att jag ska kanske operera eller så va? Och då vill jag ju se vad det är jag ska operera och då använder vi röntgenbilder. Då måste jag titta in i ett röntgenprogram för att se röntgenbilderna. Och det heter IDS-7. Och där får jag också skriva in min 1JWP-grej och sen ett lösenord som faktiskt får vara 4 tecken den här gången. Och det behöver man inte byta. Men det är ju fortfarande så att datorn vet att det är jag som är inloggad där för jag har satt i mitt kort och min hemliga kod. Då kan jag se röntgenbilden. Här är en patient som har en ganska grav artros där på höger sida och gör ont och behöver en ny höftled. Och då har vi ett jättefint program som man kan planera den här operationen i ungefär så här. Man kan liksom rita in hur höftleden ska se ut och så. Men det är ju naturligtvis inte samma program som visar röntgenbilden utan här måste man också logga in i den så kallade M-desk. Där kan jag också använda ett JWP faktiskt och ett lösenord på 4 tecken. Men det är ju ytterligare en inloggning förstås. När jag sen är klar med patienten, eller de är färdigopererade och de ska
åka hem och sådär. Vissa patienter behöver någon form av ortopediskt hjälpmedel. Det kan ju vara någon sån här ställning eller skoförhöjning eller det vi kallar ortoser, som är olika hjälpmedel som patienterna behöver. Då beställer vi det i ett program som heter TÅRD, beställningssystem. Där måste jag också logga in. Och där heter jag helt plötsligt ORTUFY som användarnamn. Och jag har ett lösenord på 6 tecken, men det behöver jag inte byta. Det kan jag ha samma hur länge som helst, visar det sig. Ortopeden och fyllin tror jag det betyder. Om jag har tagit hand om en patient som har brutit benet, då har de haft en fraktur. Och då ska den registreras i något som heter frakturregistret. Och det är för att vi ska kunna lära oss mer om frakturer. Och den är lite rolig, för då får man faktiskt välja hur man vill logga in. Om man vill använda sitt kort som redan sitter i datorn. Eller om man vill logga in med bank-ID. Och då väljer jag att använda mitt kort. Och då dyker upp en liten ruta som säger: se till att ditt kort sitter i datorn. Jo, men jag hade ju inte ens kommit så här långt om kortet inte hade suttit i datorn. För då hade ju inte datorn funkat, va? Så det var en lite konstig ruta. Ja, då trycker jag på startarna. Ja, då får jag välja roll, står det. Men det finns inget att välja där, för jag har ju bara en roll. Jag kan inte ändra någonting, så att allt det där kunde ju vara i samma ruta eller någonting. I alla fall, här är det faktiskt det enda programmet där jag inte behöver skriva lösenordet, utan det här programmet, eller det är en webbsida, den förstår att mitt kort sitter i datorn och har jag redan skrivit lösenordet och då kommer jag in där. Så att det funkar ju faktiskt. Ibland går jag jour också. Och då måste ju någon ha planerat de här jourerna, man jobbar natt och helger och sånt där. Det finns också i schemat naturligtvis, men inte i samma schema som det andra schemat. Så då får jag använda ett program som heter Medinet för att se när jag ska vara jour. Och då ska jag plötsligt logga in med min mailadress som användarnamn och ett lösenord som också ska bytas var tredje månad med minst 6 tecken. Då kan jag se när jag ska gå jour. Sen jobbar vi ju jour, då kanske jag jobbar natt. Och då får vi ju betalt när vi jobbar, men vi får inte betalt när vi inte jobbar. Så att säga. Om man får lägga sig och sova så får man inte betalt. Så man måste registrera hur mycket man har jobbat. Och det gör man i ett system som heter Heroma. Och där ska jag logga in med mitt personnummer igen och ett lösenord som är minst 8 tecken och bytas var tredje månad. Och det här är ju varje dag, kan man säga, i stort sett, va? Ja, nu är jag ju universitetslektor också, så då är jag ansluten till Karolinska institutet. Och där heter jag Ufhyl i användarnamnet. Och ett lösenord som är minst 10 tecken och ska bytas 2 gånger per år. Och är man sån här undervisningsmänniska så måste man ibland boka lokaler i ett system som heter SÖS webbokning. Där har jag fått ett användarnamn som heter KTCUTB-W. Det är jag den här gången. Och ett lösenord som faktiskt är 12 tecken långt. Och det har jag inte fått välja själv, så det är helt omöjligt att komma ihåg. Men, och det behöver jag i alla fall inte byta, men det är långt. Ja, sen till slut så är ju dagen klar då, va? Den här datorn har nu till slut loggat in här, så jag kan faktiskt komma in i journalen. Men ska man gå hem sen så måste jag in i den där kom och gå igen och klicka att nu går jag hem. Och då betyder ju det att jag under dagen här har använt minst 7 olika användarnamn. Va? Ah, nu började filmen igen. Ja, ska vi se repris på den? Nej, vi kan pausa den kanske. Så. Och ett 10-tal olika lösenord för att komma in i de här systemen. Och de är ju olika alla lösenord. De ska vara olika långa. De ska vara olika teckenuppsättning. Ibland måste det vara stora och små bokstäver och siffror och streck och parenteser och grejer. Ibland behöver det räcka med bara siffror. Och så ska de bytas då med olika långa intervall. En del ska bytas var tredje månad eller varannan månad eller var tredje, fjärde månad eller varje halvår eller vad det nu är. Det är ju ganska rörigt det där. Så vad betyder då det för själva allt det här för själva hur vi jobbar? Jo, här är då en allmän arbetsplats på mitt jobb. Och det ni ser här, det är att det sitter faktiskt ID-kort i de här datorerna, trots att det inte sitter några människor där. Och eftersom det tar så fantastiskt lång tid att logga in,
så väljer man att lämna kortet i datorn när man går därifrån för att göra något annat. Så att man slipper den där långa väntetiden när man kommer tillbaka. Nu var ju tanken med att man sätter in sitt kort och skriver sin lösenord att det där skulle vara säkert. Det vill säga ingen annan ska kunna använda datorn. Men här är det ju bara vidöppet så att säga. Och det är inte så bra. Dessutom måste man ju komma ihåg alla de där lösenorden. Så det här är min lösenords kom ihåg lapp. Som jag har. Och den har jag på mitt skrivbord då. Fast jag gömmer den under ett annat papper uppe på hyllan så där. Men alla har ju en kom ihåg lapp förstås. Ibland sitter den under tangentbordet och ibland under i lådan eller någonting. De flesta av mina kollegor som jag pratar med, de har ju valt ett lösenord så här. Kalle är bäst eller någonting. Och sen sätter de på en siffra bara. Så att varje gång man behöver byta lösenord så ökar man den där siffran. Så det enda man behöver komma ihåg är vilket nummer i ordningen man har. Och det är ju inte heller så bra. För bara man kommer på det där så är det bara att prova med lite olika siffror om man vill ta sig in på Kalles konto. Vi får ju såna här instruktioner om hur man ska välja lösenord. Och då ska man ta någon mening ur någon bok som man kan utan till. Och så ska man göra om vissa bokstäver till siffror och lägga in lite parenteser och sånt där. Och det kan man ju göra en gång. Va? Men om man nu har 14 eller 15 lösenord att komma ihåg som dessutom ska bytas 4 gånger per år. Så är det ju helt omöjligt. Totalt omöjligt. Så att vi behöver ju ha ett annat system här. Antingen att vi har ett enda lösenord som hör till kortet och det funkar när man loggar in. Va? Eller allra helst skulle det ju vara någon form av, som det är när man kommer till bilen, om man har nyckeln i fickan, då känner ju bilen att nyckeln är i närheten. Och så går det att gå in och köra i alla fall. Och så kanske något biometriskt då, att datorn känner igen mig. Tycker jag skulle vara bra. Ja, och så det här med samverkan då. Det tredje problemet är ju samverkan. För det finns ju någon som har bestämt allt det här. Och det här kan inte jag så mycket om, men det känns på något sätt som att det finns någonstans finns det personer, politiker med visioner att vi ska vara bäst i världen 2025. Det är ju en jättebra vision, men den här personen är ju inte någon som åstadkommer något, utan det är ju någon annan som ska sitta och hacka ihop det där så att det funkar då, va? Och mellan de här personerna tror jag inte det finns så himla mycket samverkan egentligen. Och den tredje personen i det här systemet, ja, det är ju jag där nere då. Och det finns inte så mycket samverkan mellan mig och de här andra två heller. Utan egentligen är det så att vi, de här tre funktionerna, de är ju inte ens på olika hus. Utan de är ju på olika planeter kan man säga. Och där är ju ett problem. Ja, det var min dag. Jag tänkte inte säga något mer än så, utan om det är någon som har någon kommentar eller så kanske ni kan komma med det. Per, sköter det. En stor applåd. Tack så mycket.